Köra 40 för enkla. Eller 2140 är matte 2a, matte 2b, matte 2bc, vux 2413. Då skulle vi förenkla. Jag har klistrat in igen våra potenslagarna här som flesta vi använder. Ska vi titta vad vi kan använda? Vi har två samma bas där, 3 och 3 bas där, t och t bas där. Och i b, vi har olika baser men vi har exakt samma som den här. Så vi måste använda här och här. Och sen C då, samma bas men olika siffror. Men ändå vi kan använda multiplikation av exponent och potens. Och sen vi har samma bas där, x och x. Och sen vi har också, här kan vi multiplicera som vanligt den där femmorna där. Kan vi göra. En av dem är negativ ändå så är det lika bra att multiplicera dem direkt. Okej, ska vi titta på det? Vi börjar med A då. Som vi sa att vi skulle använda den här. Så har vi 3 gånger 3. Och så 3 upphöjt till 2. Och sen t upphöjt till 4 plus 2. Så har vi 9 t upphöjt till 6. Och det nästa. B. Hoppas att ni ser den här, men jag tror ni ser det. Så har vi den här. Så har vi 2 upphöjt till 2. Jag skriver 2 upphöjt till 2. Och sen x upphöjt till 2. Plus 3 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Jag har använt den här som sagt. Man kan multiplicera exponenterna. Så ett exponent där. Så har vi 1 gånger 2. Ett exponent där också. Gånger 2. Så det blev det 2 där. Detsamma med den andra termen. Vi ska förenkla. Så får vi under här nu då. Är lika med 4. X upphöjt till 2. Plus 9. X upphöjt till 2. Så får vi 13. X upphöjt till 2. Så 4 plus 9 är 13. Okej, ska vi titta C. En annan penna kanske. Där är en annan penna. Grön. Okej. Och det är exakt samma som vi har sagt här. Men 7 och 3 kan vi multiplicera redan. Så 7 och 3 är 21. Multiplicera med y upphöjt till 3. Plus negativ 3. Så har vi plus negativ där så har vi en minus. Så 3 minus 3 blir en 0. Och vi har sagt är här. Jag hoppas att jag hittar det här. Hittade jag. Att en siffra upphöjt till 0 blir 1. Så multiplicerar med 1. Så egentligen det här bara 21. Och sen det. Skriver jag någonstans här. Har vi 5 gånger negativ 5. Så det blir negativ 5. 25. Och sen x multiplicerar med x, det klarar ni redan. Men jag har använt den här. 1 plus 1 är 2. Det finns 1 där och 1 där. Så 1 plus 1 är 2. Den negativ har ingenting att göra med de exponenterna. Kom ihåg att negativ siffra eller bas har ingenting att göra med negativ exponenter. Så tänk på det. Att ni ska inte blanda ihop de två. Basen är basen. Exponenten är exponenten. Den som jag har använt nu har någonting att göra med exponenterna bara. Inte med baserna. Till exempel 5 gånger negativ 5 är negativ 25. Men ändå exponenterna måste jag addera. Det är på grund av de har samma bas.